till jobbet igen då. Nästan lite sent faktiskt. Jo, det är inte då. Idag måste jag lyssna på en jävligt bra låt som jag knappt fick höra någonting av när jag var tvungen att sticka här. Se om vi får igång den. Jag ska sticka iväg och jobba, som sagt. Vi får väl höras lite senare idag. Så nu ska jag ta ett varv. Kimsta vägen hem. Det är något sånt. Jag brukar alltid ta ett litet varv till jobbet. Igår var det ett betydligt större varv till Linköping. Till morsan hade jag tänkt istället. Det ligger en bit ut. Och dricka kaffe kanske. Det blir gött. Kaffe har inte druckit sin i morse. Då var det till och med en fake kaffe. Alltså så här pulver. Det är samma som man lägger. Nu blir det riktigt kaffe. Det är gött. Senare. Får se. Annars så säger vi hej då!